välkomna till Balkongskolan. Idag befinner vi oss på Bacchus i Falkenberg där vi ska få ett snack med totalentreprenören som har byggt det här området och vi ska även få komma in i en av lägenheterna och prata med beställaren. Så häng med! Ja, då står jag här med Tony Nilsson på PH Bygg och Johnny Hansson, också han på PH Bygg. Och vi tänkte att vi skulle få reda på lite kring historiken om projektet här. Någon som har någonting att berätta? Ja, detta projektet fick ju en detaljplan som var klar 2016. Och då blev vi tillfrågade om att vara med och bygga detta och projektera det ihop med ställarna. Så 2016 projekterades detta. Nu som ni ser så är det ju ett ganska bra läge. Samtidigt så är det ju givetvis en hel del problem med väder och vind när det blåser så. Precis, ja. Så en av de anledningarna är ju så att vi har ert balkosystem här. Som är kul att höra. Tätt och bra och klarar det mesta. Ja. Ja. 2016 så var ju tallplanen klar och då sen dess så har vi byggt fyra stycken likadana hus. Husen är ju utformade som en solfjäder så att alla ska ha möjlighet att få den här fantastiska. Hur många lägenheter har vi totalt där? 140. Ja. Alla har balkong? Alla har balkong och vissa har två balkonger. Och de flesta är inglasade. Ja. Vilket gör att man förlänger ju säsongen. I projektet här som har pågått under fyra års tid har vi haft några särskilda utmaningar för byggnationen? Ja, det har ju varit, som Johnny sa, väder och vind har ju stor påverkan. Blåser mycket. Blåser jättemycket, ofta. Får det tätt helt enkelt, så tätt som det går. Det har varit utmaning. Så där har vi lagt ner mycket energi, både på fasaden och vindglasningen. För man vill ändå ha någorlunda tätt. Ja, just precis. Så får man inte glömma att det är utåren givetvis. Finns det några balkonger, lägenheter till salu? Jag har nog en. En kvar? Är du intresserad? Ja. Det kan det vara. Ja, vad säger vi grabbar? Är vi nöjda? Jag har några mer frågor. Nej, inte just nu. Jag tycker att ni har berättat väldigt bra. Så att jag känner mig väldigt nöjd med den sammanfattningen. Så då tackar vi Tony och Johnny från PH Bygg. Tack, tack. Ja, som vi hörde grabbarna berätta tidigare så är ju de här fyra husen byggda vid Skria strand alldeles ute i havet. Det är ganska utsatt för både vind och regn. Men en sån här solig underbar dag så blir det ju kanske ganska varmt på balkongen. Och tanken är ju att man ska använda balkongen kanske mer på kvällstid. Då vill man gärna ha det stängt om sig. Men nu när det är så här varmt så tycker jag att vi öppnar upp systemet. Och så kan det vara bra nog kanske att styra, men vi fortsätter. Nu har vi en helt öppen balkong helt plötsligt. Men det kan vara jätteskönt att stänga om sig på kvällen kanske. Ja Tony, ett fantastiskt fint projekt. Är det någonting som är extra viktigt när man jobbar med underentreprenörer och andra entreprenörer i ett sånt här projekt? Ja, det är viktigt att säkerställa att man följer tidsplanen och att leveranser fungerar och att grejer, ja, saker och ting kommer till att ha med den kvaliteten som krävs. Lätt att få tag i reservdelar om så behövs. Ja, det blir ju problem uppstår på sådana här projekt. Det gäller att man har ett bra samarbete så man kan lösa det på ett bra sätt. Det har fungerat bra? Det har fungerat bra. Det har funnits utmaningar hela tiden. Men på fjärde huset så då är man hemma. Det märktes inte minst på slutbesiktningen som var igår. Nej, det gick jättebra. Ja. Så det har fungerat bra. Härligt.